Vi ska nu lösa en uppgift som har med skjuvning att göra. Lim är då ett typ av sammanfogningsmetod som är väldigt bra på att ta upp skjuvlaster just. Så här har vi då träskivor som är sammanfogade med ett limförband och limmets skjuvbrottgräns är 2,5 megapascal. Vi ska bestämma förbandets säkerhet mot brott. Vi kan tydliggöra var limmet då ligger. Kanske kännas självklart, men man har ju limmat här på fyra ytor här som och sen lagt ihop brädorna, klämt till dem och låtit det torka, så har vi ett limförband. Så vi kan ju säga att här, jag har ju gjort en liten friläggning här, då har vi lim här. Vi har en kraft som förs över här, vi kallar den F, den är ju 18 kilonewton i detta fallet. Och då blir det ju F halva på respektive limfog och det blir ju då 9 kilonewton. Så. Vi ska bestämma här då säkerheten mot brott. Och då måste vi ju veta hur stor spänning det blir för att vi ska jämföra det mot vår brottsspänning som är 2,5 megapascal. Så vi måste bestämma hur stor spänningen blir i vårt limförband. En limmad yta, den jag ritat här med orange, är då 200 minus det gapet där vi inte har något lim. Minus 8. Vi får dela det på 2 för vi ska ju bara ha detta avståndet. Och sen får vi gånga med bredden på förbandet 130. Och då får vi att varje limmad yta är då 12 000 480 kvadratmillimeter. Skjuvningen är då kraft per yta. Och varje yta av de här tar ju upp en halv av den totala kraften. Så nu har vi ju tittat på den ytan, en sån yta. Den ytan är ju halva kraften som påverkas av det då. Så A, lim. Man kan ju också säga så att hela kraften tas upp av två sådana ytor, en på var sida, då det hela kraften delat på 2 av lim eller halva kraften delat på A, lim. Det beror på hur man vill tänka där. Så två sätt. Då vet vi här att vår kraft är 18 000 kilonewton. Vi delar på 2 och 12 480 kvadratmillimeter. Vi har ju newton och vi har kvadratmillimeter där. Vi får ut spänningen i newton per kvadratmillimeter. Och den blir 0,72 megapascal. Och då kan vi ju bestämma vår säkerhet mot brott. Som är då 2,5. Det är det som vi har tillgång till, men vi utnyttjar bara 0,72 av det och det innebär att vi får 3,47 i säkerhetsfaktor mot brott.